I Sverige ligger högerpartier och vänsterpartier ganska nära varandra. Alla läger vill ha hög skatt, alla är ganska totalitära och ingen vill ge individen särskilt mycket frihet. Staten fixar journalistiken, staten fixar underhållningen, staten säljer alkohol, staten förvaltar den största delen av dina pengar. Eller vems pengarna nu är. Om du bor på en herrgård och vill ha en nybyggnad på tomten får du betala full skatt på arbetet som utförs. Men om din gamla mor behöver städhjälp kan hon dra nytta av ett rutavdrag som ökar chansen att hon får råd med städhjälpen. Lägre skatt på städningen ger lägre timpris för den som behöver köpa hjälpen. Sverige har komplicerade skatteregler. När du går på opera betalar du 6% moms för inträdesbiljetten, men om du köper dambinder så betalar du 25% moms på dessa. Trots det skulle ingen drömma om att kalla den låga momsen på operabiljetten för bidrag som man öser över rika. Att renovering har lägre skatt än nybyggnation tack vare rotavdraget väcker en viss irritation, men att städning har lägre skatt än både nybyggnation och renovering tack vare rotavdraget skapar exakt sådana reaktioner, trots att hjälp i hemmet gör att många som önskar klarar att bo kvar i sina hem längre. Och hur resonerar man när man tror att RUT kostar pengar? Eller att det är ett bidrag? Jo, den som ser arbetarens lön som statens kommer såklart att se det som en kostnad att arbetaren får behålla en del av pengarna. Och den delen som får behållas betraktas som ett bidrag. Att en gammal kärring får råd att ha ett städat hem är inte värt något för en socialist. Det är inte till någon hjälp när väljarna går till valurnorna. Men att ha kontroll över kulturen är viktigt eftersom det ger kontroll över narrativen. Därför har man inga problem med att opera har lägre moms än förnödenheter. Men man ser det som ett stort problem att man betalar lägre skatt för en städerska än man gör för en arkitekt.